välkomna till mig, Kim Power. Mitt namn är FatTony666665. Ja, och vi kör Diversity 2. Woo! Jag ska visa dig gästrummet, min kära syster, för att jag tänkte att du behöver nog alltså bo här i mitt knasiga mansion. Ja, knasigt. Reese's Packet heter Spax. Det här är gästrummet. Här var gästrummet, vad trevligt. Vad trevligt. Oj, massa skräp. Som du kallar det, men jag vill ha det. En sån där grej. Sova, man kan sova hela tiden. Livbädd. Och här är en massa redstone och jag mår illa när jag tänker på det. Mm, redstone. Och se här. Välkomna. Om du läser här så måste du vara nya hushållerskan. Ledsen att jag inte är här för att hälsa på dig. Jag har lite andra grejer att höra. Om du bara skulle kunna vänta här ett litet tag skulle det vara okej. Riktigt duktigt. Gå inte upptäck för mycket. Det finns lite hemligt stämplad utrustning här. Alltså. Om du får tag på teknologi... Om du skulle råka få tag på lite teknologin skulle regeringen ja, bara vänta här, är du snäll. Köket är neråt hallen. Om jag inte är tillbaka till morgonen. Okej. Lol. Så då tror jag vi ska gå ner till köket. Men jag samlar på mer värdelösa grejer. Gjort. Climbing rope. Vad gör det här? Vart är vi? Vart ska vi? Greenhouse, då är den. Frågan är som sagt om det skulle bli slime där jag istället. Oj! Vad? Det fick inte du så här pling-pling-ljud? Nej, jag har stängt av ljud. Jaha. Helt och hållet. Pling-plong-ljud och sen hörde jag en dörr som öppnades någonstans. Åh! Vi fick en sån där här. Va? Mirror, switch, shulabang. Var är du? Jag gick ut. Jag är så förvirrad. Här. Nej, så förvirrad. Ja, hur många har vi? Ja. Just det. Vi har väl två kvar här borta, tror jag. Ja. En, två, tre, fyra, fem. Ja, det fattas en här borta nu. Gött. Så då är det väl bara en... Jag tror det är ett... Två kvar. Nice. What's happening? Jag kirrar. Saker. Tror jag. Jag kanske inte ska... Ja, vi behöver två till i alla fall, ja. Två till? Ja, du sa väl det? Nej, en till. Ja, en till. Vi letar reda på en till, kära. Yay, här i köket. Här har vi redan varit. Yay, men vi har missat den någonstans. Ja, då kanske det är... Här har vi second tower, men nu behöver vi inte lösa. Nej, vi har redan varit där, va? Ja, precis. Och jag som har på mig all skräp jag kan hitta. Jag tycker det är kul. Knapigt. Så det kan bli. Här var det genvuxet. Men kan man kanske gå ut? Eller är det lite så här... Aja, kan jag testa. Aja, baja. Jaha, då märkte vi en grej här. Jajamän, jag sprang omkring som ett dyrt höns i en ände och Kim i en annan. Ja. Och jag slog på en tavla. Men vad hände? Tavlan försvann. Jag håller i tavlan. Kim får tavlan. Ja. Så tack. Då tänker vi, om vi slår ner alla tavlan. Det gick snabbt. Ja, faktiskt. Jag tänkte att man måste slå ner alla och någonting sånt där. Men ja. Okej. Det gick ju mycket bättre än väntat. Yes. Då har vi den sista mackan och fräsen. Okej. Okay. Ja, för att jag märkte här inne tror jag det var... Nej, fel rum. Här någonstans att jag slår bort en tavla och så börjar vi prata om det. Och nu är det löst. Mina experiment är nästan färdiga. Jag har nyligen lyckats rada upp alla speglar och klickat på de rätta platserna med laser. Den apelsindimensionen är snart öppnad. Här låter jag stå bort en tavla innan. Underbart. Ja, jag vet. Nu är vi på spåret här då. Nu kan vi lösa det här problemet. Nu. Ja, eller... Asif. Vi suger. Hur som helst. Nu har vi sista plattan. Nu ska vi försöka få dem här. Och jag råkade hoppa omkring och starta och redan aktivera en av de här
just det. Glasgrejen, ja. Vad det är. Så den blir orange. Den orange har jag aktiverat. Och det ser ut typ så här om inte Kim har klivit på något vill säga. Jag kanske har gjort det, vi får se. Nej, så. Så gjorde jag i alla fall. Så här hade jag dem. Så att alla får se och sånt. Mm. Precis. Men, nu är ju kruxet som så. Att vi vill åt det där hållet. Ja, alla ska väl bli orange helt enkelt. Ja. Då hoppar vi på den här först. Mm. Och sen tycker jag vi provskjuter och ser vad som händer. Då går pang, pang, pang. Och den nedre änden av trappan är det hållet den skjuter åt. Nu förstår jag inte. Ja, ja, okej, så ja. Precis, ja, den här pekar. Den lilla änden pekar åt. Så nu ser vi här att det här är totalt kaos. Ja, men då ska vi rikta den hitåt. Så då trampar jag på den här. Vänta, va? Den ska vi rikta hitåt. Så att den går in hit och så att den går in hit. Ja, bra idé. Ja, men då hoppar vi på den här alltså. Då springer jag. Ja. Du sätter här. Yay! Try it on, scooter. Scooter. Nej, fel knapp. Reset. Så. Och nu. Nu. Yay! Tada! Står du där uppe? Duktig syster. Ja, tack så mycket. Men du får stå uppe nästa gång och titta då, Kimmy. Då ska vi väl ändra den. Okej, då hoppar vi på den här igen. Så att han går häråt. För då kommer han skjuta här. Pang. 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 Fast nej. Fast pang. Pang. Pang, pang, pang. Okej, ställ dig där uppe, Kimmy, och titta. Nu är det min tur. Vänta. Jag står där uppe. Ja. Nu är vi duktiga. Vänta. Ja, okej. Det får bli bra så här. Fire ho-ho. Yay! Coolt. Och den sista blir väl till och med lättare för att vi gör bara så. Kaching. Den dit, så den här. Ja, den här kommer att gå... Nej. Vänta. Derp. Precis, den. Så ja. Där. Och sen. Nu! Bang. Ja. Då ska och, kära syster. Fire the torpedoes. Fulla ankar i hamn och flottar i färg och grejer. Ja. Kabow! Vad händer? Oh! Bacon sätts igång där. Bacon! Oh, vad coolt. Jaha, ja. Det, vad gör vi nu? Jag vet inte. Va? Vi teleporterades. Okej, fightas. Okej. Mitt inventory, all mitt skräp. Jag hoppar ut och vevar det. Ja, du ser mig va? Ja, ja. Ja, bra. Ja. Så nu har vi tagit oss till den orangea världen. Ja! Och det ser ut genom fönstren där uppe, lilla syster. Ja, allt är orange. Vi måste kolla här. Hans orangea värld. Apelsinvärld, som du kallar det. Det där var ingen idé. Okej. Okay. Men vad står det här då? Return to hub, ja. Varning, inventory will be, bla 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 bla. Nej. Okej. Okay. Då har vi alltså kommit till någon sorts paranormal värld, kanske. Det och jag hör massa fröken. Skelett. Åh, oh, titta där! Oh, vi har orange essence. Orange essence, ja. Oj, Kim, varsågod, min kära syster. Jaha. Feather falling. För jag tar på mig dig den andra som är precis det. Ja, precis, okej. Okay. Här, pumpkin pie och vilken bakade fob. Potatisar och clownfisk. Clownfisk? Vaha, fick du clownfisk? Ja, vad fick du för fisk? Jag fick ingen fisk. Nej. Orättvist. Men här har vi fått en massa vapen. Och... Den har vi där så att jag kan se det. Nej, så. Så fick jag 28 stycken lapis lazulis. Jaha. Ja, vänta, jag får fler varje gång jag står här på. Ja, men det faller väl enchanta. Man måste använda lapis för att kunna enchanta. Och vi har inga levlar än, så vi kan inte göra det. Spännande. Men det är kul. Jag kan inte så mycket om kod här. Så. Om kod, nej. Nej, just det. Mm. Alltså. Jag gissar på som sagt att det kommer bli att slåss här nu. Och vi bara, shit vad vi rör oss fort. Gör vi det? Ja. Ping pong bow. Men vi måste ju kunna se ut någonstans. No. Oh, här var vi. No, run. We fucked up, bye. Slå, jag stryk. Andad, okej. Okay. Jag hittade saker i kisterna, så nu är det faktiskt värt någonting att titta i kisterna. Ja, vad hittar du för något då? Nej! Ja. Bra grejer. Okej, bow och enchant grej battle. Jag är stressad.
Okej. En health poison kan du få. Där. Bakom dig. En alltså en hälso gift. Nej. Ja, jag håller på att dö, Kim. Vi går härifrån. Kaka. Mm. Men vi måste kunna öppna så vi kan ta oss ut först. Ja. Så jag måste äta en gång till. En paj. Det är mätt. Nom, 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 nom. Så, okej. Okay. Försök lista ut det så fightas jag. Jag är här nu. Det är bara det den här. Så stort. Nej. Det här är ytterligare ett torn och ytterligare en spaner. Och hopp. Här, massa. Protection. Vi delar på de grejerna tycker jag. Ja, hopp, hopp. Aj. Jag kommer inte att öppna dörren. Tog du resten av suten där? Ja, det här är vattengrejer som en person måste ha på sig och kunna åka under vattnet. Okej. Okay. Vill du ha det? Nobody! Nobody. Oj. Men, oj, jag håller på att dö för fort. Ja, det står i skottlinjen här på en skelett. Om jag flyttar på mig så blir det bara en ny skottlinje. Vietnam man. Okej, men då ska vi upp. Hasse här. Tycker om den idén. Kim, hälsa på Hasse. Vänta. Här är Hasse, Kim. Jag har sett Hasse. Hasse en kramis. Men vill du ha resten av vet du, dykardräkten här då? Ja, visst. Okej, då. Vi har ingen aning vad vi gör. Okej. Jag har en vag aning om vad vi gör. Oj. Ish. Oh, gentlemen, please. Don't use violence. Nej. Var snälla. Ja, det var eld på den. Den pilbågen brann. Han behöver den i vinna. Så här snyggt, du har en pil mitt i skinkan. Men hur ger de mig? Godfuck, dammit. Var börjar du borta vid den? Ja, vid spanen. Men jag fick alla grejer kvar. Vad bra! Att jag fick Skeletor här som kompis. Hej, Skelly! Nej! Nötti nulli nulli gull. Okej, två pickaxe. Breaking. Och... Oh, jäklar! Det var typ 30 skrätt där inne. Och en key fick jag också. Gjort. Om jag dör nu hoppas jag behåller allting då. Nej! Då skulle det vara bra om jag bara hoppade ner och dog. Bra fråga. Jag vet inte. Woo! Jag tänkte komma upp till dig. Jag är på väg upp till dig. Nej, men det behöver du inte. Jag har hämtat allt här nu. Ja, men jag vill upp, jag med. Okej, massa skelett. Men jag vet det, därför jag vill upp. Jag är bakom dig. Nej. Jo, det är. Nej. Nej, you can't be. Silly. Silly old boy. Boy. Okej, så vi spanar i alla fall om i huvudrummet nu. Men ska vi säga att det här är bra nu? För nu har vi kommit till den orangea dimensionen. Och det betyder att vi måste göra saker och sen kanske lite grejer. Vänta. Tallio. Tallio. Jag lyssnar, bra gör jag. Tralalala. Du är Kim. Jag är Kim nu. Ja, men varför slog du mig för? Ja, förlåt. Vänta, kom. Jag ska göra det bra igen. Är det bättre nu? Men jag dör nu. Aha. Okej, okay. Tack så mycket för att ni kollade. Och där kommer lilla roboten också. Mm. Tack så mycket för att ni kollade. Jag hoppas att jag behöll... jag behöll allting. Och nu superduper laggar här. Och bra, döda mig. Bra. Mm. Detta är syskonkärlek. Ja, tack för att ni tittade. Gilla, dela och prenumerera på Kim. Och jag Tony. Jag är den snälla som aldrig skadar någon och sånt. Kim är en onda. Ni vet det. Nu har det spånat det. Så mycket skelett så det bara laggar sönder här för mig. Ah, nice. Ja. Ha det gött! Hejdå! Bye.